Hej på er, Mikael här. Jag tänkte jag skulle ta en liten snabb genomgång av övningen symfonikursmoment 1. Det som är det viktigaste för att komma igång med själva hela kursmomentet egentligen. Så jag tänker ta det från början till slut. Jag ska försöka speeda upp lite så får vi se hur snabbt jag kan göra det på. Men vi har övningen, den är jättelång innehållsförteckning och vi ska ta oss igenom alltihopa från början till slut. Mycket av det som vi går igenom är bygger på dokumentationen, men det kan vara lite svårt att komma in i dokumentationen utifrån ingångsläget så här. Jag brukar ofta när jag ska leta reda på dokumentation till det här så brukar jag symfoni, router till exempel, routing symfoni. Om jag inte liksom riktigt hittar det jag ska leta efter så lägger jag till dock controller kanske. Och på det sättet så har jag mina ingångsvärden in och hittar in i manualen. Jag tycker att det är ett bra sätt att börja då. Manualen är ändå det man vill hamna i till slut. Även om Stack Overflow och sådana här saker är bra. Men då måste man alltid tänka på det här med versioner. Olika versioner. Och man vet inte riktigt om de som skriver där på Stack Overflow och liknande. Egentligen har så mycket koll. Eller kanske de skriver koden i ett annat sammanhang. Man behöver manualen helt enkelt. Ja, vi behöver POP och Composer för att komma igång och det har jag installerat. När jag kör det här så har jag POP version 8.2 och jag har precis installerat Composer också. Så att då är den också uppdaterad så att det ska nog hjälpa mig att komma i mål med det här. Jag har ett uppdaterat kursrep också naturligtvis. DB Update. I denna kursen kan det vara bra att komma ihåg att man ställer sig alltid i roten av kursrepot när man gör en DBWeb-update. Bara så vi kommer ihåg det. Annars kan det krocka lite med om vi har andra Git-repon i det här. Och det kommer vi ha för ni kommer jobba med Git och Git-repon i denna kursen. Så jag tänker egentligen sätta igång. Nej, just det. Jag har ju alltihopa. Jag har ju redan gjort alltihopa. Komom 01-symfoni. Allting ligger ju där. Nu är det borta. Hur måste jag börja om? Då kör vi. Jag tar och kopierar alltihopa och så kör jag in den snabba vägen. Och det första som händer är bara att jag kopierar lite filer ifrån kursrepot, exempelfiler och kommer igång och börjar med. Tittar jag i katalogen som jag står i så ser det ut så här då. Så jag har några exempelfiler som jag eventuellt använder i övningen eller inte. I den här readme-filen så är hela övningen då. Finns också i exempel så ligger det några färdiga saker som jag har sparat undan utifrån när jag har jobbat med övningen då. Men vi kommer inte behöva dem i princip. Så vi kilar vidare ner här och så ska vi sätta igång alltihopa. Och det första vi gör är att vi installerar hela Symfony in i en appkatalog med hjälp av det här kommandot som heter Composer Create Project. Så det ger oss ett litet skelett till applikationen att börja med. Jag ska bara spara ja på frågan där så jag kan komma vidare. Så Composer är ju vår pakethanterare och den hjälper oss att installera alla paket in här. Så nu är vi ju i där så går vi in i appkatalogen ls-l så ser vi att här har vi en massa saker som bara ligger och väntar på oss. Så här är själva Symfony-projektet helt enkelt. Och innan vi är färdiga ska jag också köra igång Require Web App så att det är liksom sista delen för att installera min lilla Symfony-webbapplikation grunderna. LS, där har vi alltihopa. Jag tror jag tar och öppnar en code så att jag har den. Där kan den lägga sig. Blir jättebra. Och jag tror väl egentligen att det där kan vara bra. Vi skulle kunna gå in bara kort i vendorkatalogen. För vendorkatalogen är ju då samma sak som om vi hade kört det här i Node, NPM. Så är det Node-modul i katalogen. Så att där sparas alla filer. Från de paket som används. Och här ligger då massa. Den översta nivån här är vendornamnen. Då kan vi gå ner till Symfony. Då ser vi att Symfony har ett antal paket. Kan vi gå in i Symfonys HTTP Foundation eller Kernel kanske.
Så går vi in där och så ser vi att där finns det en hel del källkod. Kan vi titta på någon data collector kanske. Ajax data collector. Och så får vi upp källkoden för alla de paketen som är grunden till det här då. Ja, ramverket eller det vi har installerat med Composer. Men jag tar och stänger ner de sakerna igen och tar mig upp här. Vendikatalogen kan man normalt sett också bara kasta bort. Där finns inget sparat. Så att man, vill man börja om av någon anledning kan ta bort Vendikatalogen och så kan man göra sin Composer install. Och då kommer Composer leta reda på allting som finns då i Composer JSON eller Composer lockfilen och installera det. Så här ser jag då en Composer JSON-fil ut lite som package.json om vi jämför med Java skript. Och så här namnger man då alla de här paketen och det finns versioner och den är hyfsat lång i samband med Symfony och vi låter den vara. Så där är det mest vi vet att den finns och vad den har för syfte då. Vi kan stänga ner den tills vidare. Så, vi kan köra Composer Show kan vi göra. Så, vi kan gå in i terminalen och Composer. Ja, skriver det, går lika snabbt. Så ser vi en översikt över alla olika delarna som är installerade tillsammans med systemet, vilka paketnamn de har och vilka versionsnummer som de har då. Och vi kan ju ta här bara kort, om jag tar och kopierar det paketnamnet och så går vi till Packagist. Som Packagist är då en är ska vi säga paketrepositoriet för alla de här paketen, så en webbplats där man kan nå allihopa och man kan söka efter dem, man kan kolla vad de innehåller, man kan se vad de är beroende av, den beroende av något annat paket, vilka versioner de har, hur många som jobbar med den, rätt så många, det är Fabian här, grundaren till Symfony som är där. Och man kan också gå vidare och länka sig till ett repo där själva källkoden finns. Och när man väl är i repot så kan man läsa om den lite mer. Och man kan också gå in och titta på, vill jag se issues. Ah, de har stängt av issues i sitt, okej. Okay. De har inga issues där. Annars är ju det ett sätt att felsöka och hitta fel i olika källkoder om man jobbar med issues. Men de har inte det där då. Då släpper vi den och så går vi tillbaka. Och så tänkte jag väl att vi ska starta upp det här då. Och jag kan ta och kopiera hela den där kanske. Så tror jag att jag väljer så här. Jag startar den där nere. Så pastar jag in det. Där är en kommentar. Så den händer ju ingenting när jag kör den. Men nu ska jag köra det riktiga kommandot då. POP-S och jag tänker starta upp den här servern. Nu är jag ju i VSL här då. Localhost colon 888 och public-katalogen ska jag utgå ifrån. Och i app-katalogen finns ju public-katalogen. Och där är då den, där är webbroten. Det är där som allting startar. Det är den publika webbroten och där ligger en index.pop-fil. Vi kan ju nästan kika i den. Public index, den är inte speciellt jättestor. Och det är alltså den som är startpunkten för hela ramverket då. Alla requester går in dit som ska in i ramverket. Så nu har vi ju den här uppe och jag skulle ju kunna gå bort här och localhost. Vi vill inte ha 3000 utan 888. Och så går vi in där och pang på så har vi våran Symfonis startsida som visas upp. Och nu är den här startsidan, den visas eftersom vi har debugging mode installerat. Och vi kan se hur det ser ut om vi skulle ta bort debugging mode faktiskt. Så att debug mode är då en konfigurationssak. Och då ligger den i en fil som heter .env. .env är väldigt, väldigt vanligt sätt att lagra hemligheter och konfigurationssaker. Och om vi går in och ändrar den här till produktion och sparar den och laddar om sidan, så ser vi att vi får en 404 och det är mer sant. Vi har ju inte lagt till någon webbsida alls i detta Symfony-webbapplikationen ännu. Men den där dev-grejen är väldigt trevlig så vi lägger tillbaka den. För här kan vi också se, här nere har vi en debuggbar. Och om vi klickar in här så får vi lite information som kan användas för felsökning. Och detta är faktiskt jättetrevligt då.
Att den här informationen kan vara väldigt mycket svårtillgänglig annars. Man behöver gå in bakom och titta på loggfiler och sånt. Och här kan version expired. Okej. Okay. Vi släpper den. Borde jag använda en nyare version av Symfony kanske? Vi släpper den. Request response. Performance. Exception. Saker som händer. Loggar som händer. Och just nu har jag ett ankort POP exception. För att jag inte har en hemmasida här då. Så att här kan vara bra sätt att få lite hjälp med debugging. Men den ligger liksom lite på en dold länk där då. Så vi låter den vara där tills vidare. Så vi kikar väl bara vidare. Och jag tänkte att jag skulle dra över den här applikationen till studentservern då. För att jag ska kunna göra det så måste jag dock kan jag öppna en terminal här. Jag bara öppnar rätt terminal så att jag har en Ubuntu-terminal. Så där. Och då ska jag ta en HT-access-fil. Och då ligger den här HT-access-filen i katalogen ovan. ls-a.html/htaccess. Där ligger den filen då. Och så kopierar jag ner den till public-katalogen. ls-a public. Så nu ligger den i min public-katalog. Och detta är ju en konfigurationsfil för Apache. Och då är det väldigt, väldigt viktigt om det här ska fungera för dig nu. För den här är skriven för min del. Den funkar jättebra för mig. Men jag heter ju MoseStud. Så om det här ska fungera för mig så måste du ändra MoseStud till din egen studentakronym. Då kommer det fungera i den här övningen. Men när du går vidare och gör den här uppgiften som finns. Då måste du också ändra sökvägen som är där. Den sökvägen går direkt till den katalogen där Symfony är installerat. När du kör den här sen i övning eller uppgiften då så blir det mer åt det där hållet som det ska se ut. Då måste du komma ihåg att ändra den, annars så kommer du få ett av de väldigt vanligaste felen när man publicerar till studentservern. Publish pure me. Jag publicerar hela me-katalogen nu då. Och då får vi ta och ladda upp lite saker. Nu har jag gjort detta så att jag vet inte hur mycket som kommer laddas upp egentligen. Det går nog hyfsat snabbt tror jag. Och det publiceras nog hyfsat snabbt också. Ska bara se att det har kommit upp på studentservern så att vi kan dubbelkolla grejerna lite då. Just nu kommer vi har inte lagt upp någonting så vi får ju bara upp första sidan. Men den kommer nog snart där. Vi låter den ligga där så länge. Och jag ska scrolla ner den här sidan jag vill ha upp på studentservern. Därefter så ska vi gå in och jobba vidare med en controller. Men då ska vi göra det lokalt. Vad hemskt vad den håller på. Nu var den färdig i alla fall. Nu kör vi upp och så har vi den här. Nu är vi på studentservern. Och vi kör in i KMOM01 Symfony. Nu ligger den i appkatalogen och i appkatalogen här är hela installationen, alltså av Symfony. Så är då den publika delen är public och det är där jag ska gå in. Och nu tar det lite tid för Symfony håller på att fixa i ordning lite med loggar och sånt. Men nu är den i alla fall uppe så då vet vi att det fungerar att lägga dit den. Kan den få ligga där så länge? Då ska jag lägga till en controller och den här delen av övningen då, den kommer ifrån den här delen av manualen. Så om det är någonting som du undrar över kan du alltid kika i manualen också om det kör ihop sig eller om du vill veta mer saker. Så det första jag ska göra nu är faktiskt att pulkopiera ner en controller till mig. Så att i katalogen ovanför här i exemplet så har jag en Lucky Controller. Och jag lägger den i source/controller. Jag kan gå in i min source/controller och där finns min Lucky Controller och den ser ut på det här viset då. Och det är då samma kod som vi kan se här i övningen. Vi kan kika lite snabbt på den bara hur den ser ut. Vi har ju POP start tag. Här har vi ett namespace så att nu jobbar vi med namespaceade rymder.
Den ger alltså ett eget litet rum där just de här namnen på klasserna och variablerna inte kommer krocka med varandra. Så just den här lucky controller, den är ju nu då app / controller / lucky controller. Och på samma sätt så finns det då de här namespacade varianterna av response och route som vi använder här i den här. Man brukar använda use istället för att skriva det här långa namnet. Så om jag inte hade haft use så hade jag fått skriva så här långt när jag använder response. Men eftersom jag gör use på den så ser vi att jag använder response där och där. Och då är det bara det korta namnet jag kan skriva då. Här har vi klassen och vi har klassens namn. Klass är ju bara en vanlig kodstruktur för att organisera kod i form av metoder. Eller funktioner om du så vill, men metoder. Och properties i form av variabler. Då. Ofta hänger de ihop på något sätt. Men en klass egentligen är bara en kodstruktur som finns då, ja, naturligtvis i väldigt många olika programmeringsspråk. Här har vi själva metoden då. Den är publik så alla andra utifrån kan nå den. Den är inte privat. Vad hade det varit? Kunde man bara nå den inifrån klassen? Funktion, nummer, den tar inga argument och den returnerar ett responsobjekt. Vi kan se att vi bara slumpar fram en siffra och här returnerar vi ett responsobjekt som då innehåller själva HTML-svaret. Då. Så jag kan spara den där och så kan vi bara gå ut och kika lite vad vi ska hitta på för något. Vi ska använda oss av ett inbyggt verktyg som kommer. Och det är lite trevligt för här kan vi då jobba både med webbplatsens debuggingverktyg. Men det finns också väldigt många verktyg som ligger i terminalen som vi kan jobba med. Och här har vi då en debugrouter som ger oss en utskrift. Jag gör den en gång till så. En utskrift av alla de routes som ligger i Symfony-installationen vi har. Det här har vi ju de som börjar med en underscore som är utvecklingsverktyget. Här har vi den första routen som jag nu har lagt till med hjälp av den här då. Och då är detta en form av annotation, eller det är egentligen ett POP-attribut. POP-attribut är någonting som kommer POP 8. Och man kan då läsa av det och använda sig av den här konstruktionen för att då mappa ihop lucky number som är då en route path med den här callbacken. Och då är det ett enkelt sätt att göra det, annars hade vi fått göra det i en konfigurationsfil i Symfony lite. Då behöver vi vara in i två olika filer. Lite. Så det här är ett väldigt enkelt sätt att göra den, mappa ihop då en metod med en route path. Och just det här då kallas POP attributes. Eller annotations kan du också likna det vid om du läser manualen då. Så då har vi alltihopa och vi kan bara gå in och visita här. Den här lilla routern, den måste ju ligga någonstans. Har vi där, har vi den. Lucky number och så kör vi på den och så gör vi den lite större. Ser ju jättebra ut. Då kan vi egentligen bara gå och fortsätta och så lägger vi till en annan route kan vi göra. Då tar jag den routern. Det är en komplett metod i sig. Och jag slänger in den här in i samma klass då. Den har sitt attribut längst upp och sen så har den sin funktion och en body. Och den returnerar bara ett litet meddelande då. Jag kan ju gå in i debug router för att se att routern finns där. Jajamensan, där har vi high. Det är ju jättebra. Och sen så kan jag då gå tillbaka och dubbelkolla. Även den routern fungerar. När jag gör det här nu då så skulle jag ju också kunna gå in här och modifiera lite för att se att jag verkligen har kontroll över min lilla kod. Så om jag lägger till min egen lilla kod på lite olika ställen så blir det enklare för mig att förstå och se vad det är jag håller på med. Så där va? Det var bra det. Vi har ju det där verktyget Bin Console. Precis, det har vi. Och vi kan göra mer saker med det. En sak som vi kan göra är Bin Console Router Match. Så att det är ett sätt att försöka se vilken route som träffas. Vilken route handler som träffas av en viss URL.
Så nu ska vi se. Match, route, router, match. Ska vi se. Router, match var det. Router, colon, match. Och sen kör vi lucky number på det där viset. Och så kan vi se att det var den där routern, namngivna routern som matchades av det värdet. Och vi kan också se vilken, om det är vilken host och schema och metod. Så många specifika saker som vi kan konfigurera upp, men det har vi inte gjort då. Så det kan vara en bra grej att använda sig av min konsol. Och det finns rätt så mycket i den. Vi skulle till exempel kunna ta hjälp. Och så kan vi då se, nu fick vi fram hjälpen av router match. Vi kan också göra bin konsol bara help. Eller skulle vi kunna göra en list också kanske. List, så får vi fram alla olika delar som vi kan jobba med det här bin konsolverktyget. Så det är bra att ha, så vi lägger det lite vid sidan så länge. Tappar vi inte bort det bara. Så i Symfony finns det då en controller, och då är det är en del av Symfony ramverket och det är en sån controller som vi har byggt här nu då framför oss. Det är bara en vanlig klass, men den är lite specifik eftersom den är controller och ligger i controller-katalogen. Då är den är lite skräddarsydd för att man ska kunna matcha då en route path med en sån här controller action. Och om vi ska kika på en liten bild för att få en översikt över det, så kommer det ju alltid en HTTP-request in till ramverket, kommer in index.php. Och där händer någonting, det där ramverket tar över kontrollen. Och en del av det ramverket är när den kommer in i routern, och då ska den då, tar man urlen in i routern och så ska man försöka hitta om det finns en callback som är kopplad till routern. Och i vårat fall så jobbar vi då med controller. Och där har vi kan kalla det action, men det är ju egentligen då en controller action här. Är ju en controller-metod i klassen som anropas. Och när den kommer dit så exekveras den. Det är då första platsen där själva våran applikation möter requesten. Innan är det bara Symfony som tagit den. Och då normalt sett då i de här fallen som vi tittar på här, så skickar vi tillbaka ett respons rätt så direkt. Men normalt sett så finns det ju då ett designmönster här som heter MVC, Model View Controller, som samverkar. Där kontrollen pratar med modellklasser för att hämta information, koppla sig till databaser och andra databaskällor och göra intelligenta saker. Och sen tar den rådatan som den renderar på en vy. Man renderar alltså ett dataobjekt på en vy och sen skickar man tillbaka det som ett HTTP-respons. Och den här vyn som vi tittar på här, den funkar för Symfony, den funkar för Node Express och de andra typerna av sådana klassiska webbramverk som vi kan se då. Så det kan vara bra att ha den i bakhuvudet då. Men vi killar vidare och jobbar vidare med våra routes. Så nu tänkte jag ta en JSON-route. Och tills vidare så fortsätter jag att jobba i min befintliga kontrollklass här och lägger in den. Och nu lägger jag den under API, lucky number, för det här är mer ett API-anrop. Jag tänker ge ett JSON-svar tillbaka här. Och ett JSON-svar handlar lite om att då tar jag den här datastrukturen och så JSON-enkodar jag den och skickar tillbaka. Och sen sätter jag att content-typen på den här headen ska vara application JSON istället för text.html som kanske är vanligt om vi gör webbsidor då. Så vi kan se om den kommer in där. Vi kan också se om den har kommit in i routern bara för att vara säkra. Men jajamensan, där ligger den. Då kan jag ju egentligen då bara gå upp här. Lucky high, då ska vi se, vad heter det här, api/lucky number, så heter den. Så kommer jag då få upp den här JSON-svaret då. Just nu ser det ut som om det skulle kunna vara en webbsida, men det är inte riktigt det, utan här får man också då titta när man jobbar med sådana JSON-svar. Så kan vi gå in i network, ladda om sidan och titta på number, och sen ska vi då gå in i number för att se
att den här content-typen är en application JSON då. Så webbläsaren renderar inte detta som en webbsida utan renderar det mer som ett JSON-svar. Så det är en viss skillnad och det är den här typen av JSON-svar som man kan få om man ska bygga andra typer av applikationer kanske som inte fokuseras på webbsidor som renderas på serversidan och skickas tillbaka. Alltså andra typer av webbapplikationer eller bara andra typer av applikationer helt enkelt. Vanlig desktop-applikation då. Så då har vi den. Vi ska hålla oss lite kvar i denna bara och jag ska jobba vidare med JSON-respons. Egentligen är det den lilla delen som jag vill ha. Och jag tänkte att jag skulle ta och uppdatera min kod där. Nu ska jag bara se om jag kan. Så kan jag kommentera bort den, ja. Och så ska jag gå in här och pasta in JSON-responset på det där sättet. Den koden som jag har här uppe nu då. Där. Ersätter jag med JSON-responset. Där sättet. Och då är den JSON-responset. Tanken här är att den gör det här. Den enkodar datat, sätter application JSON. Så att det bara är ett enklare sätt. Mindre rader kod helt enkelt. Så att om jag nu går upp här och ska ladda om den här sidan. Så ska vi se om det gick inte jättebra. Men jag har ju naturligtvis inte använt den här klassen. Den här JSON-respons-klassen. Utan det kommer ju faktiskt på nästa rad här. Den klassen där ska jag naturligtvis använda. Så jag ska lägga in den här uppe och då lägger jag den i bokstavsordning. Och det är JSON-respons som jag använder nu då. Där nere. Och nu ska det väl kanske gå bättre om jag tar och laddar om sidan. Jajamensan, då har jag den. Perfekt. Jag fortsätter och håller mig kvar lite i JSON. Och så ska jag ta en pretty print. Och då handlar det om att göra en snyggare utskrift av JSON-datat. Jag vill mest visa hur man kan göra det då. Så, där den har jag ju redan så där. Och då gör jag här då att jag skapar ett JSON-objekt. Lägger in datat in i den. Och sen så ska jag sätta coding options och då är det en variant. För det är egentligen den här JSON-pretty-print som jag vill slänga in då. Så att alla de här nu kommer att ge mig ett mer formaterat JSON-svar, lite som vi kan se i bilden där nere. Så istället för på en rad så kan jag få det lite mer så formaterat. Det blir lättare att läsa, funkar jättebra i utvecklingssammanhang. Men det är inte nödvändigt att ha det när man sätter det här i driftsystemet då. Så där, då har vi de sakerna i JSON också och vanliga webbsidor. Och så kan vi väl ta och... Ja, precis den här lilla metoden som jag gjorde nu. Jag tror faktiskt jag ska ta och flytta den. Om jag då tar den härifrån. Och så lägger jag den. Jag tar den så där, tar bort den helt och hållet. Spara den. Nej, det ska jag inte göra. Vänta, jag får ta det i rätt ordning tror jag. Jag ska skapa en ny fil helt enkelt. Så, lucky controller json.pop. Den kör vi in där. Och då kan jag ta den här tomma delen som ligger i övningen. Så lägger jag in den vid CPOP-start. Vi har ett visst namespace. Den här saken använder vi. Nu ska jag bara lägga dem i rätt ordning också. Som jag sa, alfabetisk ordning. Klassens namn och sen är den tom då. Nu ska jag då ta och... jag kan ju ta och lägga den här till... splitta den right kanske. Det är lite så... Så ska jag bara ta och flytta in all den här koden där. Så. Jag tar den koden. Så får jag min Lucky Controller. Den funkar på ett sätt. Den jobbar med HTML-svar. Och sen så kör jag min... Kan jag städa upp här också så jag tar bort de delarna. Så får jag min Lucky Controller JSON som bara jobbar med JSON-svar då. Och... Så separerar jag dem i två olika kontrollerfiler helt enkelt. Det är ju inte mycket mer avancerat än så. Och förhoppningsvis så har jag, om jag kör det här verktyget så har jag fortfarande alla mina tre router. Och jag kan ju egentligen bara gå ut här och dubbelkolla, ladda om sidan och ingenting har hänt. Jag har bara flyttat om och rumstrerat om i min kod för att få den lite snyggare helt enkelt. Så där ja. Då var ju det där, va? Så då har vi addat en ny kontroller.
kikat på det. Då kan vi väl gå över och försöka rendera webbsidor med hjälp av template-språket Twig. Kan vi göra. Har vi jobbat i... databaskursen gjorde vi det här, vi renderade på template-sidor med EJS. De allra flesta av oss. Så detta funkar ju då på samma sätt. Så det första jag ska göra är egentligen att installera Twig tillsammans inne i mitt lilla symfoniprojekt här. Så jag låter den jobba färdig och när den är klar så ska jag då gå in och så ska jag skapa en ny controller. Så jag kan ta och kopiera den där och så gör jag en Lucky Controller Twig. Gör vi på det? Lucky Controller Twig.pop. Så där, och så har vi en default här. Det som skiljer sig i den här nu då är att den gör Lucky Controller Twig. Den extender en abstrakt controller. Och då är det en basklass som Symfony ger oss. Här uppe ser vi hela dess namespace-namn. Och den ger mig lite extra utilities. Och en av de utilitiesarna som jag vill ha är nämligen den här som gör att jag kan... Ska vi bara se så det blir rätt. Så där, jag sparar den. Att jag kan rendera ett dataobjekt på en template-fil. Den här render-delen kommer ju från min abstract controller. I övrigt så är ju detta igen då fortfarande en funktion som returnerar ett respons. Den gör lite slumpmässiga saker, skapar ett dataobjekt som jag renderar på den här template-filen. Här har jag då också valt att sätta Lucky Number Twig heter den och så har jag gett den ett namn. Det namnet kommer jag använda i fortsättningen. Det blir mycket enklare att jobba med namngivna routes helt enkelt. Här kan vi också då se att nu har jag då 4 stycken routes i min lilla symfoni-grej. Vi kan ju naturligtvis se vad som skulle hända om jag nu... Ska vi se Lucky Number Twig. Ska vi gå till här. Lucky Number / Twig kör vi på. Pang. Det gick ju inte så bra för jag har ju inte den här template-filen än. Så jag får ju skapa den template-filen. Och den här template-filen ligger då i template-katalogen. Och då döpte jag den till, vad sa jag? luckynumber.html.twig. Så där hade vi nog döpt den till. Och den skulle ha något litet innehåll. Så jag tar och kopierar innehållet från övningen. Spara ner det här. Och nu tänker jag då gå och ladda om min sida. Och så hoppas jag att felmeddelandet försvinner och så har jag mitt lucky number is mega. Vi bara dubbelkolla att jag kan ha kontroll och ändra det här lite som jag vill då. Och det gick ju jättebra. Oj, ska vi inte spara någonting här. Så. Då har vi ju den delen klar också. Nu kan vi kika lite på hur man skulle jobba med templates i Symfony. Och då har vi då Extend and Base Template som jag tycker är ett jättetrevligt sätt att kunna jobba med template-språk. Det här sättet finns inte i EJS som vi använder i databaskursen. Men där fick vi jobba med Include och vi kan jobba med Include i Twig också. Men just det här att Extend en bas-template är väldigt trevligt. Så jag tänker ta det här exemplet som jag har där nu. Och så tänker jag skriva om hela min template på det sättet. Och nu kommer den extenda bastemplaten som finns. Jag kan öppna upp bastemplaten. Ska vi se om jag kan öppna upp den. Kan jag öppna upp den sida vid sida? Så där. Jag kan bara stänga ner lite. Så. Så då har jag min Lucky Number Twig som extender base HTML Twig. Och här ser vi att det finns en hel struktur för hela HTML-sidan då. Och här har de delat in delar i block. Och ett block kan då ha här, block title, kan ha ett default värde. Som jag då kan ändra genom den här templaten som extender eller ärver från bastemplaten. Så jag fixar till title och body. Det är title där och body där som jag tänker slänga in. Så nu kan vi bara spara den och egentligen gå och ladda om min sida va. Sådär ja. Då ser vi att jag har laddat om min sida
Nu renderas den här sidan med hjälp av den här. Och den har också en titel som heter Magic Number där uppe då. Så detta är ett jättebra sätt att jobba med template-filer då, med Twig. Att man extendar en eller många olika bas-templates. Och bara justerar det som är själva innehållet för sidan. Men templaten ligger på en annan plats då så man kan återanvända den. Där har vi det. Bra. Då kan vi egentligen kika vidare. Och jag tänkte att vi skulle, även om... Okej, CSS måste vi ha på en webbplats. JavaScript, ja, är det på riktigt så är det klart att vi har säkerligen ett eller ett par JavaScript i vår fil. Så jag tänkte att vi skulle lägga in det. Och bas-templaten base.html twig, den har redan stöd för att detta ska funka i de här två delarna. Men då måste vi använda ramverkets kontroll över hur vi bygger de här statiska assets som det är då med form av CSS och JS. Så då tänkte jag faktiskt att vi ska göra det och vi ska installera en core. Så vi ska installera en core som då är ett litet verktyg som hjälper utvecklaren att hålla ordning och reda på CSS-filer, JavaScript-filer. Komprimera dem, minimera dem, slå ihop dem till en enda fil om man så vill. Och då behöver vi först installera det och sen så är detta då detta är JavaScript-program. Så att vi kan installera dem med npm install. Och då får vi hela det här lilla systemet som nu då ska hjälpa oss att jobba med JavaScript och CSS-filer. Vi kan låta den hålla på och jobba lite innan vi går in här. Och så ska vi gå in och sätta upp det här projektet nu då. Och nu är det inte så många config-filer vi varit inne i hittills faktiskt. Det är ju väldigt trevligt. Men vi ska gå in i en config-fil som heter webpack-config.js. Och den fick vi nu med när vi installerade det här Ancore då. Och då ska vi bara ta bort den delen där. För om det är så att vi kör den här symfonin i en underkatalog som vi till exempel gör på studentservern så måste vi ta bort den för att det ska fungera. Så vi tar bort den och sparar och sen så sätter vi helt enkelt igång och bygger. Så här får vi in ett npm-skript som vi kör och då bygger den utifrån alla assets som finns definierade. Kompilerar den ihop dem och så lägger de alla de här assets i katalogen som heter public build. Så det kan vi se här i public så har det kommit upp en bildkatalog. Och här ligger det lite JavaScript som är minifierat, CSS som är minifierat och lite konfigurationsfiler runt omkring. Så att då byggs de varje gång. Eller vi måste bygga dem varje gång. Det finns naturligtvis, men det finns ett par skript här som kan hjälpa oss att ha koll. Så man kan watcha att om en fil är ändrad så kommer det att byggas om automatiskt. Så det kan man göra. Det kanske kan snabba upp. Men jag kommer bara bygga dem manuellt nu idag i den här lilla övningen som vi har här då. Så vi kan börja med att ändra lite style. Så jag kopierar den stylen som finns där. Och så ska jag då gå in på assets som kom tillsammans med den här installationen. Och under styles-katalogen finns app.css. Så den ska jag gå in och där ska jag lägga då in min lilla style. Och så lägger jag upp den där. Och så ska jag gå tillbaka och ladda om min sida. Laddar jag om sidan. Den blev grå. Det blev den. Men nu glömde jag ju naturligtvis då att jag måste bygga npm run build när jag har uppdaterat den. Så då sätter vi på den. Och så går vi in och laddar om den och pang, nu fick vi den här stylen som finns här med då max vid och border bottom på H1 där uppe. Så då vet vi hur vi lyckas få in style och bygga det. Och att då är det jättemånga poänger att man ska bygga stil och stylesheet och JS då för att komprimera och fixa till hur de delarna servas till i samband med webbapplikationen då. Så att det är ett bra sätt att göra helt enkelt. Det är lite mer avancerat än vad man kanske är van vid när man hårdkodar in de här länkarna till stylesheet och JavaScript. Men när man jobbar i ett större sammanhang så blir det lite åt det här hållet då.
På samma sätt ska jag bara visa hur man gör med JavaScript då. Och där tänkte jag lägga den här filen i en egen katalog under assets. Jag kan ju tänka att jag ska nog göra jättemånga olika JavaScript-filer här som jag ska lägga in. Och då lägger jag dem under en egen katalog. Och här har jag då en modul som exporterar en default funktion helt enkelt. Och då måste jag också använda mig av den koden. Och då använder jag mig av den koden utifrån app.js som är den centrala ingångspunkten för det här Ancore-byggsystemet. Så då importerar jag min hello därifrån och så bara använder jag den. Kan jag spara och sen så får jag då bygga om det här. Inte glömma att bygga om. Och när det då är ombyggt så kan jag gå till min magiska sida och jag kan öppna upp min DevTools för att se att någonting händer i konsolen och så laddar jag om sidan. Och yo, verkar det också som det funkar då. Här kan jag ju också gå in och titta i seed-källan då. Och här ser jag ju bland annat style-sheeten. Jajamensan, den ligger där minifierad. Och sen så har vi lite JavaScript då, men det är faktiskt flera olika JavaScript som ligger här om vi går bort. Och alla de då är lite så minifierade så att de är svåra att tyda, så vi kan bara lämna dem. Men det är intressant att se hur själva sidan byggs upp helt enkelt. Så nu har vi ju JavaScript och då kan vi ju försöka navigera lite med sidor. För det är också en sak som man måste tänka på när man jobbar i ramverken. Hur man skapar länkarna. Då finns det ett bra sätt inbyggt i Symfony. Så låt oss kika lite på det. Så vi jobbar vidare med Lucky Controller Twig. Då ska vi se om jag har den här. Lucky Controller Twig. Jag ska bara ta bort lite saker och rensa upp så att... Ja, så där kan vi ha det. Lucky Controller Twig. Då tar jag och lägger till två stycken routes här. Och nu ska vi använda oss av Twig-motorn. Så de här gör ingenting utan det är bara en route för home, namngiven som home. Renderar home-template-filen. Och samma sak är det då för about-delen. Så, då kommer ju de, om jag nu kör min debug-router så kan vi se någonstans... Nej, jag har inte sparat den. Hade jag inte. Jag har inte sparat filen så de dök inte upp. Men nu har vi då home about. Lucky number bland annat. Vi ser att de är namngivna och vilken länk de har. Bra. Vi ska försöka göra en navigering, en navbar till de här. Så att för att detta ska funka så måste jag ju då också lägga till varje template-fil då. Jag går ner här och så gör jag en template-fil som jag döper till home.html. Twig. På det där viset så kopierar jag in den texten. Så den säger bara home, home. Ja, det blir bra det. Och så gör jag ytterligare en sån som jag döper till about.html.twig. Där. Och sen så tar jag och kopierar den delen och lägger in den här då som about. Det blir about. Så. Så kan jag spara ner den där. Ja, nu skulle jag ju kunna gå till de här sidorna, men jag vet att de funkar, så jag bryr mig inte om det. Utan jag är lite vågad idag, så jag fortsätter att lägga till min navbar. Och då har jag ett utkast på en navbar här. Jag vill ju att home ska leda till slash home, about till slash about och så vidare. Och då tar jag den, och då kan vi ju fråga oss var vi ska lägga den här någonstans. Men jag gör ju den i base HTML, i min bassida och navbaren tänker jag ju faktiskt ta och lägga överst i min kod. Jag tar och tabba in så det ser lite bättre ut, till och med en tab, ytterligare en tab så där. Jag lägger den där överst helt enkelt över bodyblocket. Och det är ju en vanlig navelement med en ULLI-lista så att de är ju väldigt trevliga att styla när man gör det till en navbar. Men det är ju den här som är den stora poängen då. Då har vi path och så har vi home. Och här är då home, det är den namngivna routen. Här behöver vi inte länka direkt till den här url-pathen som är här. Utan vi länkar bara till namnet.
Då frikopplar man var sidorna ligger med hur man adresserar dem. Så även om vi skulle flytta den här routern på något sätt så behöver vi inte gå in och ändra i twig-sidan och i template-filen. Så det kan vara rätt så bra att jobba på det sättet. Path är en symfoni-extension. Jag vet inte riktigt vad jag hade den. Jo, där! Den en symfoni-extension. En twig-extension. Som symfoni har fixat till. Och då finns det rätt så många. Hela den här sidan som jag klickade på nu är fulla med sådana. Och Path är en av dem. Och då använder man den för att länka till en annan sida, en annan resurs inuti symfoni. Här finns också andra varianter med URL och absolut URL. Ni ser hur stor denna sidan är med såna här twig extensions som symfoni gett oss. Så de är rätt så bra att ha koll på för att göra saker enklare då. Jag tror väl egentligen att allting är färdigt. Om jag går in här och öppnar upp den här sidan så borde jag ju kunna få en liten navbar. Jag kan klicka runt Home, About, Luck and Amber, verkar strålande. Jag kan stänga ner den där nu. Så. Så nu har jag då en navbar som jag har lagt runt och kan navigera. Så varje gång vi ska länka till någon resurs då så är det på detta sättet vi får göra med hjälp av Path-funktionen då. Så. Bilder. Apropå statiska resurser och hur man länkar till saker. Så behöver vi också ha koll på hur man gör med bilder då. Och nu tänker jag lägga alla mina bilder här i en katalog i public. För public image är rätt så vanligt. Jag tar och kan kopiera allting på det viset. Jag tar två bilder som för att vi ska komma igång. Så jag laddar ner dem och jag kan gå in och titta egentligen i public-mappen, image, så ser jag att jag har en bakgrundsbild som ligger där. Och där har jag en glider. Men en SVG-bild, de är ju jättetrevliga. De är ju markup-bilder. Så jag kan inte se den. Men jag skulle kunna gå in och redigera om jag visste exakt vad jag gör då. Så då har vi de två bilderna. Och då ska jag visa hur vi kan länka till dem. Och första sättet som jag kommer göra är att länka till en bild. Jag kommer placera in denna i About-sidan och då får jag ju då gå in i template about för det här jag bygger HTML-koden för den här sidan. Jag lägger in den på detta sättet. Jag har about, en paragraf, jag har en bild där och där länkar jag till denna med asset denna gången. Så här länkar vi till asset. Frågan är om vi kan hitta en asset här också. Ska vi se. Asset. Där har vi asset, ja. Jajamensan. Kan vi läsa om hur den fungerar då. Den använder jag för att länka till en statisk resurs i form av bild som ligger i den publika webbkatalogen då. Och här länkar jag bilden och om jag ska klicka på bilden så har jag omslutet med en href. Så jag tänkte att jag visar upp den här bilden i en egen flik om jag klickar på den. Så att jag kan väl gå ut egentligen och bara gå upp och ladda om den här sidan. Ja just det, about är det. Där var det. Så ser vi att jag fick upp bilden, jag kan klicka på den och den kommer upp på en helt egen länk där. Jag kan gå tillbaka och så har jag den där. Så att på det sättet då med asset länkar vi till bilder. Så då får vi ha koll på hur asset funkar, bilder eller andra statiska resurser som ligger i den publika webbdelen. Eller path och namngiven path helst. Som då ger en länk till en annan sådan symfoni-url helt enkelt. Bra va? Vi jobbar vidare och så gör vi likadant en gång till genom att lägga en favikon på vår sida. Och favikonen ligger ju då i våran bas-template. Och där ligger faktiskt redan en liten favikon. Om vi tittar på våran sida så följde det faktiskt med en inkluderad data-image där. Ser en liten svart prick här uppe när jag är här. Ser den knappt, men den är där uppe i alla fall. Så jag får ta bort den och sen ska jag ersätta den med min egen då, glider som ligger i den här publika image-katalogen under public image. Och jag länkar till den med asset, inte glömma det.
Så jag laddar om här och jag kan se att där bytte Fabikonen sitt lilla utseende. Även om det är svart på mörk bakgrund så var det det som skedde. Så då har vi Fabikonen och då är det väl kanske dags att lägga till en header image också. Den är lite lurig faktiskt. Men vi ser här att jag jobbar på samma sätt med en asset. Men vi tar den här bilden. Nu ska jag då försöka återskapa någonting som ser ut här nere då. En bakgrundsbild på min webbplats då. Och då tar jag den och så går jag in i min bastemplate. För det jag vill göra nu är ju att lägga till en header-del. Oj, detta. Då kör jag in dem. Jag tabbar in dem en gång till. Så en header-del vill jag försöka få in här. Och då väljer jag faktiskt här att göra en background image som en style-attributet på HTML-elementet. Och så urlar jag till den då. Och sen så får jag då lägga in själva sökvägen till bilden med hjälp av assets och fixa den med twig. Och här finns då olika varianter om man då vill ha en bakgrundsimage. Men den bakgrundsbilden behöver finnas med i style-shade-koden. Då kan jag inte riktigt lägga in den här konstruktionen rätt in i stylesheet-koden. Att den hittar inte till den imagen för att det är två separata saker. Om en bild ligger i public image eller om den hade legat i assets image hade det gjort. Så att det är olika saker. Så att jag valde faktiskt att göra, detta är en av de sätten man kan fixa ihop att man då får en bakgrundsbild på ett visst objekt. Även om man normalt skulle vilja lägga det i stylesheeten så valde jag i detta läget att lägga den rakt upp och ner här då. Vi kan se hur det ser ut om vi kör upp den här. Den ser ju inte jättestor ut. Jag tror att det kan ha att göra med lite att jag kanske borde ha min... ska vi se. Body där, header så där. Där är ju bilden faktiskt, men jag behöver nog någon form av... height kanske 100 pixlar. Då ser det lite mer. Jag kanske också skulle ha en background size till cover. Så får jag liksom en liten annan syn på det där. Jag tror faktiskt att jag ska ta dem. Ska se om jag kan komma tillbaka till den. Och nej, jag behöver inte kopiera det. Jag kan lika gärna skriva det. Men då ska jag försöka gå in och fixa till så att jag får den här. Då laddar jag nu om sidan, försvinner ju den. Och den ser ut på det viset. Så vad behöver jag gå in och göra? Vi fixar till stylesheeten. Site header och site title ligger ju där i alla fall. Så jag behöver gå in och fixa till stylesheeten som ligger där uppe i Assets App CS. Och så kan jag då börja med site header och så kan jag då ska vi se om jag kommer ihåg background size cover height sätter vi till 100 pixlar kanske där var det något mer vi behöver ha? Nej, kanske inte. Ja, vi kan ta punkt site title också kanske bara sätta den till en font size någonting 2EM bara för att vi får med lite styling för skojs skull. Nu går jag dit och laddar om sidan så händer ju ingenting. Men om jag då tar och gör en npm run build. Så är det ju lite mer spännande att se vad som skulle kunna hända nu när jag går över och laddar om den där. Oj, oj, oj. Ja, men nu börjar det hända någonting. Nu ser inte den här bilden exakt ut som den gör här. Det gör den inte. Men jag ska se till att fixa till det va? Jag fixar till det lite. När jag satt och lekte här och gjorde den här övningen så la jag nog till lite extra stylesheet och sånt. Så vi kan se om jag kan gå in och försöka fixa till det. I att börja med så behöver jag dela upp sidan i delar. Och då tror jag att jag går tillbaka till base-templaten. Ska bara kolla för jag vill att den där ska spänna över hela. Den där ska spänna över hela. Den där vill jag nog att den ska spänna över lite andra. Och nu när jag ser det så skulle jag ju faktiskt omsluta den där med ett main-element. Så blir det ju lättare att jobba med den.
Och när vi är ändå inne här då, så kan jag ju faktiskt lägga till ett footer-element. Kan jag göra. Och då kan jag ju faktiskt göra det som ett block. Om jag har ett block med default-innehåll. Här. Footer. Där kan jag göra. Och så får jag döpa om blocket till footer. Annars blir det konstigt. Så. Då har jag en footer. Jag har en main-del. Nu har jag en nav-del. Och en head-del. Nu har jag ju möjlighet att välja hur breda de här alla delarna ska vara då. Så det är ju bra. Kanske skulle jag byta namn på body till main för att det skulle vara lite mer logiskt. Men då måste jag gå in i alla mina template-filer och göra det. Jag gör inte det just nu då. Jag nöjer mig med det här. Jag sparar denna och så ska jag gå upp i min style. Och då är det ju den där delen, body, som jag egentligen ska ta bort. Det är inte body-delen som jag vill ska vara så. Däremot så vill jag ju att main-delen ska vara sån. Om jag då tar mitt main. Då kanske ni tycker att jag borde ju styla här med klasser istället. Istället för att styla direkt på elementen. Och det är klart att jag borde kanske göra det. Men det är inte riktigt den stora poängen i den här lilla övningen. Så nu har vi max vid där, men body är ju, sträcker sig över hela det nästan. Så att jag är lite sugen på att gå tillbaka och ladda om sidan. Och nej. Ah, just det. Jag glömde bygga. Det är klart. NPM-bild. Det är klart. Mycket har i ordning i huvudet, men när man jobbar så här så efter ett tag så sätter man upp sin lilla miljö så att allting blir smidigt. Nu har vi både footer, vi har navbar som funkar och vi har vår symfonisite som är där uppe med en liten bakgrundsbild. Jag tror väl egentligen att det här är strålande. Det allra sista jag ska göra är väl egentligen att jag har ju fortfarande den här kvar på studentservern. Och om jag kör en DBWeb publish cure, vi skippar allting som har validering och sånt utan bara publicera rent nu. Och så kör jag make-katalogen så att jag får allting publicerat. Kommer den ju ladda upp alla saker som jag har ändrat. Och publicera upp den, ska vi se om jag kan gå tillbaka och bara ladda om sidan. Går jag dit och så laddar jag om sidan och så tar det lite tid medan den bygger upp sin, värmer upp sin lilla cache. Just det, jag kommer ju ingenstans för jag måste ju gå till home då. Det borde jag kanske, istället för home där skulle det kanske varit då inte slash home utan bara slash hade varit mycket smartare av mig. Men här verkar det som det funkar. About, like a number, jättebra. Fungerar hela vägen. Jag tror att vi kan vara jättenöjda med det här då. Avslutningsvis, så för att komma vidare härifrån, ja, då ska man egentligen börja bygga en liten egen webbplats och göra det här på egen hand. Stöta på problem som kan inträffa och lösa dem. Kontrollen kan vara intressant att läsa om, lite om routing kan det vara, men det som vi har pratat om här räcker hela vägen in i mål i första kursmomentet. Det kan också vara rätt så bra att läsa Twig för Template Designers, och det är det Template Designers-delen och manualen som är viktig. Hur man skriver koden i sin template. Och då är det den som, ja, det är lika viktigt att skriva snygg kod i sin template som det är att skriva snygg kod vanligt då. Så det var väl allting som jag hade hade för idag faktiskt. Så var det bra nu, jobba på, lär er komma igång med Symfony. Så syns vi snart igen. Hej på er!